Vi är The False Shepherd. Vi kommer från Västmanland, från Köping specifikt. Eller ja, de flesta av oss i alla fall. Vi är lite utspridda egentligen. Och vi spelar metalcore. Det är typ en liten jobbig historia. Alltså, men vi två har haft bandet sedan 2013. Men den här konstellationen har vi haft i ett halvår. Ja, precis. Att en vacker dag kunna typ livnära sig på ja. Musiken, det är våran dröm. Ja, precis. Det var det. En chans att liksom... Där karusellen för oss har varit en chans att kunna utveckla oss själva. Kunna få spela spelningar, träffa folk, andra musiker, få kontakter. Och det är lite vad karusellen har varit för oss. Precis. Kör hårt. Ja, gör det. Det finns inget att förlora på. Nej, precis, söka, exakt. Liksom. Det är en chans för utveckling. Ja, precis, exakt. Det är en jättebra liksom, opportunity att faktiskt försöka få komma ut och spela. Vilket kan vara svårt när man liksom, är ett nytt band. Ja. Såvida inte man vill spela på... Så det är bara söka. Ja, precis. Det är bara söka. Kör hårt. Kör.